Ja. Ja. Annars? Nej. Nu befinner vi alltså på världsmetropolen McCarran Airport. McCarran International Airport kanske till och med. Jajamän. Vad var den? Du sa vilken, hur stor den här flygplatsen var i... Ja, det var USAs 22 största eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg. Så den var inte så stor egentligen. Nej. Men det är i alla fall flygplatsen i Vegas och... Vi är på väg hem. Vi är på väg hem, som ni kanske förstår eftersom vi är på flygplatsen i Vegas. Slot machines, tror det eller ej. Dock ingen blackjack, vilket vi var lite sugna på. Ja, vad ska man säga? Vegas, skala 1-10. Beroende på vilken dag du frågar mig. Just nu? Just nu... 7:a kanske? En 7:a. Ja, jag skulle igår, en 2:a kanske? En 2:a. Ja, allting beror ju på trötthet. Och hallonsaftintag. Hallonsaftintag. Ja, nej, vi ska båda här snart. Gate nummer 3. Det är det som gäller. Så vi checkar väl ut helt enkelt. Checkar in och checkar ut. Vi har checkat in. Ja, det har vi gjort. Så checkar vi ut på planet, för nu har vi 11 timmar. Eller 10 timmar. Vi har medvind. Vi har medvind, så 9 tror jag. 9 timmar. Ja, profit. Mm. Och sen är vi tillbaka i Europa, London. London. Sen väntar vi där. Och så kommer vi hem. Och sen en halv timme till Sverige. Ja. Så om 15 timmar. Kaching! Give or take några minuter så är vi tillbaka. Hemma. Precis. Ja. Så är det. Där är Jonas. Ha det så bra.